Hej, det är jag som är Jonsson. Hjärtligt välkomna hit allihopa ska ni vara. Jag sitter här bland en massa förväntansfulla människor och vi tänkte att vi skulle få ännu mer underhållning så här på onsdagskvällen. Vi ska få se någonting som heter Cirkus Sjuman heter det. Det är roligt bara det. Det är på någon av den här gamla kända akrobatgruppen The Four or Five Hopcorns. De heter så för de visste aldrig riktigt hur många de var. Det hände som att det här är vi... Nu sätter vi igång här. Det är spännande. God kväll i stugan, här är jag en högst ordentlig liten man som jobbar i kommunens arbetslag. Från början var den sektor som vi kallar för offentlig inte så ofantlig som den blivit nu idag. Från början var vi små och mycket, mycket få. Ja, det var cirkus en man, men plötsligt tog det fart. Jag märkte ganska snart att vi var cirkus två man. Ja, vi var cirkus två man. Vi satt där, han och jag, och så en vacker dag så var vi cirkus tre man. Ja, vi var cirkus tre man. Och hela tiden växer vi och ständigt blir vi flera. Staten och kommunen pumpas upp som en ballong. Från början var det bara jag, men vi fick komplettera. Nu vet ingen säkert rätta antalet en gång. Vi är cirkus sju man, eller är vi bara sex? Vi är cirkus sju man, eller saknas det ett ex? Världens största cirkus, kanske är det det vi är. Och cirkus sju man blir vi på en ungefär ihop med honom där. Ja, god dag. Jag heter Yngve Nöjd. Jag tycker det är bra som det är. Jag menar det här med politiker och regeringen och vädret är väldigt bra. Jag är så nöjd och glad med allting. Ja, jag har ett jobb som jag är väldigt nöjd med. Jag sitter på mitt jobb och det händer inte så mycket. Jag har så bra jobb så jag vet inte vad det är för jobb jag har. Är detta arbetsförmedlingen? Ja, så hette det jag. Ja, just det, ja. Jo, det stämmer, det är det, ja, just det. Ja. Jag skulle hemskt gärna vilja ha jobb. Vill ni ha jobb? Mm. Jaha. Jo, då har vi blanketter ni kan fylla i där borta. Varsågod, här är en penna. Jaså? Får jag jobb då? Ja, det får ni. Det är ett väldigt jobb att fylla i de där blanketterna. Vad gör du? Ja, jag stämplar. Jag är alltså byråkraten mitt i samhällsapparaten. Väldigt nytta, ja, jag tror jag, för jag får min lön från staden. Jag är alltså byråkraten som sorterar, konstruerar och kasserar alla söta små blanketter som vi är. Vi är blanketter för de flesta, mest för allmänhetens bästa. Till exempel GS30, ja det är en viss blankett i statliga blankettsystemet. Som ni hör så kan jag ge mig för vart jag mig i världen vänder. Kryllar det i mina händer av blanketter dagar nätter. Ser han överallt blanketter. Vissa står det lite grann på, vissa står det mer ibland på. Vissa står det blått blankett på, vissa står det inte rätt på. Vissa finns det överdel på, vissa finns det bara fel på. Vissa står det var god vän på, de är en förfärlig tempo. Vissa står det militär på, vissa står det militär på. Vissa står det ungefär på, vissa står det vissa här på. Sätt ett kryss i raden, slut om ej ni satt något kryss förut. Har ni satt ett kryss förut, sätt ej något kryss i raden. Slut så skriver bara byråkraten mitt i samhällsapparaten. Jag är alltså byråkraten mitt i samhällsapparaten. Väldigt nytta, ja jag tror jag, för jag får min lön från staten. Lyssna, nu ska byråkraten presentera och lansera några flera nya fina små blanketter. Vi ska få för ett besök på toaletten. Har vi toalettblanketten för att gå på festbanketten? Finns det festbankettblanketten? För att lämna tvätt på tvätten. Har vi lämnat tvättblanketten? Håller man på etiketten? Fordras etikettblanketten? Ska du ha en hals med brätten? Ska du skaffa brättblanketten? Vill du göra om parketten? Skaffar du parkettblanketten? Och för att få ta tabletter ska man ha tablettblanketter. Vill man köpa blombuketter? Fordras blombukettblanketter? Och om du ska ha korsetter? Finns det tre korsettblanketter? Ska du laga efterrätter? Hör då efterrättblanketter. Ska du spela kastanjetter? Finns det kastanjetblanketter? För att röka cigaretter? Fordras cigarettblanketter? Folk ska fylla i blanketter båda kvällar, dagar, nätter. För det älskar svenska staten och den sanne byråkraten. När man köper tågbiljetter fordras tågbiljettblanketter. När man viker tygservetter fordras vigservettblanketter. När man badar sådär skvätter ska man skaffa skvättblanketter. För att kunna få blanketter fordras det blankettblanketter. För att få blankettblanketter fordras det att man fick
40 två blankettblanketter och blankettblanketter får man först när man 50 blankettblanketter och blankettblanketter får man när man har blanketter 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 blanketter. Ja. Ja. Ja, jobbigt att stämpla. Ja. Ja. Vi lever ju inte bara i blanketternas tidevarv utan även i transplantationernas. Nu för tiden har ju den moderna läkarvetenskapen gjort det möjligt att byta en massa kroppsdelar mellan olika människor. Jag menar, man flyttar ju exempelvis nu för tiden lätt över hjärtan, njurar, armar, ben, öron, ja, jag vet inte vad. Från en människa till en annan. Och det är då inte konstigt om man gör sig en liten framtidsreflektion på hur det kan komma att se ut när smarta affärsmän får nys om vilka pengar som finns i den här branschen. Jag menar, när man kan gå in i vilken affär som helst och köpa sig en fot och sen byta den själv hemma i köket. Ja. Det kommer då förmodligen i denna framtid att växa upp i en annan liten behändig så kallad kroppshop. Ja, där man då kommer att kunna inhandla allehanda anatomiska reservdelar. Åh, oh, god dag, god dag. Jag skulle ha en sak till min kusin. Han tappade min hakan förra veckan. Ja, storlek 46. En haka i storlek 46 ska vi se i ett ögonblick här. Ja. Vi har bara en kvar i den storleken, ser jag. Det är den här kanadensiska jägarhakan. Jaha. Ja, tyvärr är det ju en dubbelhaka. Får man prova? Ja, gärna det. Jaha. Den är ju praktiskt delbar också. Jaha, jag kan dela den. Ja. Ja, då kan jag ta den. Jaha, tackar. Kan man få en vad också? En vad? En vad? En vad? En vad? Yes, en vad, jaha. Ja. Ska det vara en medium? Ja, det blir utmärkt. Ja, en medium. En medium, varsågod sådär. Och så vill jag beställa tid för en liten behandling, några små reparationer jag tänkte ni skulle göra. Jaha, men då antecknar jag här då ska vi se. Först och främst vill jag byta nyckelben för min överrock och kasa ner över axlarna. Ja, men då byter vi det. Det är så himla skönt, kamraterna retas. Ja. Ja. Jo, och sen har jag ingen blindtarm för det var en läkare som tog den. Usch, vad oärligt. Ja. Ja, men då sätter vi dit en ny. Ja, det var bra. Jo, då. Jo, kunde jag få ett nytt Adamsäpple också? Det var en skrott kvar av det gamla. Ja, kan jag få rekommendera ett Cox Orange kanske? Astrakhan. Astrakhan, ja visst. Ja. De där kärnfria. Ja, just det. Ja, och ja. Kunde ni fylla på vatten i knäna också? Jag sprang hit nämligen så det kokar bort. Ja, men det tar vi på servicen. Jaha, då kan ni fylla på armsvett också då. Jaha, rundsmöjning. Ja. Jo då, det ska vi ordna, det är inga problem. Jaha. Oj! Nu ser jag här att vi har inte någon tid förrän nästa tisdag klockan 12. Går det bra? Det blir utmärkt, ja. Så kan ni hämta er på onsdag. Ja. Jag är färdig på onsdag då. Ja, just det. Ja. Något mera kanske? Ja, jag skulle betala mina skulder som jag fick här i förra veckan. Jaha, era skulder. Ska vi se. Det var 48,90 för dem, ja. Jaha. Jo, så skulle jag ha en sak till min fru. Hon ligger på BB, nämligen jag har fått en liten. Jag skulle muntra upp henne lite, tänkte jag. Har någonting? Jaha, ni menar något kul kanske? Ja, något trevligt att muntra upp henne. Har någonting? Jo! Vad sägs om den här tjusiga skäggväxten? Ja. Äsch! Vad är löss i den? Har du ett löss skägg? Ja. Ja, det passar inte på BB, tycker passar jag. Passar inte på BB, ja, ska vi se. Har ni väl. Jo! Vad sägs om en barnrumpa i frigolit? Ja. Det var verkligen roligt. Ja, det var verkligen roligt, tycker jag. Då tar ni sådär. Ja, det tar jag. Jajamensan, tror jag. Ja, vad blir jag skyldig då? Ett ögonblick ska vi se, ett ögonblick här ska vi titta. Det blir 248 kronor då, ja. Har ni någonting jag kan ta det i? Går det bra med en bröstkorg? Nej, jag tar det i pungen.